Det är dags för en riktig julklassiker. Och har du inte provat det här tidigare och tänkt så här, hur gott kan det vara egentligen? Så ge den en chans. Vi ska nämligen göra stekt inlagd strömming. Den här filmen, den är i samarbete med Världsnaturfonden och deras marinkampanjen. Kortfattat så handlar det om att de samlar in pengar för att rädda världshaven. Och jag har startat en egen insamling och länk dit hittar du beskrivningen här under filmen. Jag har ju tidigare pratat om det här med överfisket utav haven. Alltså det finns ju enorma flottor som är mer eller mindre ute och dammsuger haven på fisk. Och inte nog med att man tar upp sånt som, där, alltså sådana arter där bestånden är lite så här aningen hotade. Man får också med en massa bifångster som slängs tillbaka som vi inte använder. Och jag har ju länge eftersökt ett sätt att kunna handla bifångster hos fiskhandlarna i Sverige. Det börjar bli allt bättre. Jag vet första gången jag fick så här platträkor. Vart så, wow, vad häftigt. Men det är en sån grej som slängs tillbaka för det finns ingen som vill köpa det. Och då, liksom, då är det en resurs som inte används. Jag tycker det är vansinne. Det är egentligen helt sjukt att 90% av världens fiskebestånd idag är överfiskade eller på gränsen till att vara överfiskade. Alltså, hur har vi kunnat snedvrida det här så mycket? Världsnaturfonden har ju också en fiskguide som jag tycker är riktigt bra. Där kan man läsa på mer om vilka arter där man verkligen bör undvika. Och vilka arter där som man med gott samvete kan äta. Och en av dem är ju sill slash strömming. Bestånden är ju suveräna i Östersjön och nordöstra och nordvästra Atlanten. Vad gäller sill från Östersjön så finns det ju råd om att man bör inte konsumera för mycket på grund av att Östersjön inte mår bra och att de innehåller, jag tror att det är tungmetaller. Men däremot från nordöstra och nordvästra Atlanten så är det ju en kanonfisk att äta. Och vi borde äta mer för det är en fet fisk, den är nyttig för oss och den är billig. Och jag levde länge med liksom den här fördomen om att ja, men strömming, det är inte så gott, det är så mycket ben och så. Jag tror att det är en grej som när man är ung, men om man tillagar på rätt sätt så blir det ju kanon. Och just en sån sak som är helt fantastisk, det är ju inlagd stekt strömming. Och nu ska vi göra det. Ni kan det här vid det här laget. Först gör vi en 1-2-3 lag, vilket betyder en del ättika, två delar socker, tre delar vatten. Koka upp, vispa lite för att lösa sockret så det inte ligger kvar i botten, smälter och blir en karamell. Medan det blir varmt, ha in några kryddpepparkorn. Jag älskar kryddpepparkorn och i det här fallet när jag hade i 2 dl ättika, 4 dl socker, 6 dl vatten så har jag i en 12 kanske. Några till. Och ett lagerblad. Måste den koka? Nej, det räcker att den sjuder så sockret är löst. Och det gör den nu. Stäng av plattan. Låt svalna helt. Den ska nästan vara kall. Du kan göra den här dagen innan du ska använda den. Men stressa inte det här. Nu måste den få svalna. Det där var symboliskt. För att den här är ju en induktionshäll. Så den blir liksom inte varm. Okej, lite varm kanske. Här har jag då mina urvattnade och lätt avtorkade strömmingsfiléer. De går att köpa på lite olika sätt, men just de här som redan är urvattnade är ju väldigt smidiga. Se till att de är ASC eller MSC-märkta så kan ni äta de här verkligen med gott samvete. Så doppar vi dem med lite mjöl, vetemjöl. Och så ner i lite uppvispat ägg. Klassisk dubbelpanering här, va? Och så ströbröd. Nom, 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 nom. Så kan man låta dem ligga kvar här så de hinner suga åt sig. And repeat. Då är det dags att göra ordning de här för lite stekning. Och vad jag gör då är att jag tar en sån här och så delar jag den på mitten. För jag vill inte ha för stora bitar. Och sen här har jag förberett lika mycket vanlig kruspersilja och dill. Finhackat utan dess lika. Och så tar man en sån här tuss. Så strömmar man på så här. Så lägger man den andra biten man på. Nu är den här redo för stekpannan. Skinnsidorna utåt. Viktig detalj. Jag vill att de ska bli frasiga och härliga. Så. Smörstekning. Stekpanna. 12 på en 14-gradig skala. Alltså ganska ordentligt med värme. Och sen en rejäl bit smör i. Och nu kan man ju tycka, Johan, du låter lite annorlunda mot förra scenen. Och det beror på att när jag filmade det här första gången, då skulle jag importera här i datorn. Och då lyckades jag förstås misslyckas med importeringen. Och så formaterade jag kortet direkt efteråt utan att märka det. Och då försvann ungefär hälften. Så att den här delen gör jag nu för andra gången. Nu ska det få bli varmt, det börjar fräsa och precis nästan tystna. Då lägger vi
Fisken. Nu är det viktigt att det får ordentligt med yta. Lägger vi en klick smör till här. Ströbrödet suger upp ganska mycket smör. Och kolla, man ser också här att liksom fisken sjuds i smöret. Mm-hmm. Och då blir det gott. Då blir det jättegott. Vi ska ju självklart också vända på fisken. Men redan nu så tar jag lite smör så här. Och häller över. Vi vill få in värmen ifrån smöret som ska liksom koka hela fisken. Genom att ösa den så här så får vi den bättre tillagad. Nu har det gått ungefär 3 minuter. Kan det vara så mycket? 2-3 minuter. Här kan det vara läge att ta in klick smör till. Resten av smöret här, det sparar jag till nästa omgång. Vi ska ju steka resten av filéerna. Ja, så öser vi dem igen. Det är mycket dill och persilja som har åkt ut i smöret. Så smöret får en fantastisk smak i det här laget. Och har blivit lite brynt. Nu är de definitivt klara. Då tar jag av dem. Och så låter jag dem svalna ett par minuter på en liten bricka. En väl rengjord glasburk. Jag har diskat ur den här och sen har jag sköljt ur den med kokhett vatten. Det går också att ställa in den i ugnen förstås. Och då måste man ju ta bort den här. Men det är viktigt att göra rent även lock och den här packningen. Om man inte får in massa bakterier i den här. Om man inte tar med fingrarna. Om man inte tar med bestick som har varit i munnen. Då klarar den här inläggningen sig jättelänge. Annars kan det ju bli kontaminering av att man tillför bakterier. Och nu har fisken fått svalna lite. Och vad vi gör då? Det är att vi tar och så lägger vi i den i burken. Så här. Lite försiktigt. Se till att ta burkar med stora öppningar. Så mycket lättare att få upp fisken då. Här är en jättefin gå bort present också så här i jultider. Och sen brukar jag lägga i rödlök. Man kan ha i purjolök. Man kan ha i vanlig lök. Man kan ha i enbär. Alla sådana svenska smaker passar så himla bra med det här. Så där va. Toppar vi upp med en sillabit till. Och sen då häller vi på den här lagen. Som nu är helt kall. Men du tog ju i sillen med händerna. Ja, men jag har precis tvättat händerna. Värt att tillägga. Sätter vi på locket. Och så ställer vi in den här i kylen. Och där får den gärna stå. Ja, nu är det ju en dryg vecka kvar till julafton. Det är ju alldeles perfekt. Så den hinner dra åt sig alla smakerna. Yay, kolla. Alltså, det kanske inte ser så skitkul ut just nu. Men den här grumligheten kommer att lägga sig lite. Den blir ju så god. Just den här fräscha ättiksmaken kombinerat med sältan från fisken och löken och lagerblad och kryddpeppar och så dill och persilja. Det är ju som en så här, det är som en fantastisk kombo. Och det här är ju liksom, alltså sill och strömming har ju varit så här fattigmansmat i Sverige back in the days. Och det här var ju ett sätt att konservera den på. Men idag så har vi typ nästan glömt bort hur gott och enkelt och framförallt nytt. Det här är. Glöm nu inte min insamling för världshaven som finns länkad i beskrivningen här under filmen. Gå in och supporta. Tillsammans så har vi på riktigt möjligheten att göra skillnad. Där hittar du även en länk till Världsnaturfondens fisklista som är en bra guide att ha nära till hands när man ska handla fisk. Jag kommer snart tillbaka med mer julrecept. Tyckte det här var kul? Tryck jättegärna på like. Har du några tips på andra goda saker man kan ha i sin inlagda stekta sillströmming så skriv jättegärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Därför att, ja, var 17, det är ju nästan jul. Varför inte? Det kommer mera julmat inom kort.